I need to ask a favor tonight. Jag skulle vilja be om en tjänst ikväll. I need just a little bit more time than usual. Jag behöver lite mer extra tid This mer än is vanligt. an important topic and one that cannot be explained quickly. Det är ett viktigt ämne och det kan inte förklaras And snabbt. yet, it is a vital component of true education. Det är en avgörande komponent i sann utbildning. And so I've intentionally chosen to do it in the evening when we don't have another meeting to run into. Och jag har avsiktligt lagt det här på kvällen när vi inte har ett annat möte efteråt. All right, let's have a word of prayer. Låt oss be. Our Father in heaven, we are very grateful for the many blessings we've had today. Vår Fader i himlen, vi är väldigt tacksamma för de välsignelser som vi har fått idag. For the privilege of fellowship with like believers. Förmånen att få ha gemenskap med varandra. For the study of your word. Med studiet av ordet. And most of all, for the Holy Spirit guiding us. Och framförallt den heliga ande som vägleder oss. And we ask for that again in our last meeting. Och vi ber återigen på vårt sista möte. That you will teach us. Att du vill undervisa oss. That we will understand clearly. Att vi tydligt ska förstå. And Lord, that you'll speak through me. Och Herre, tala genom mig. May we know that we have learned of you. Att vi kan känna till ditt ord. And I ask in Jesus' name. Vi ber detta i Jesu namn. Amen. Amen. So we're going to consider our 10th tactic. Och vi ska se på det här 10:e taktiken. And we're going to start with a paragraph taken from the book Christian Education. Och vi ska titta på ett citat ifrån boken Christian Education. It tells us parents should be the only teachers of their children until they have reached 8 or 10 years of age. Och föräldrarna bör vara de enda lärarna för sina barn till de som är 8 eller 10 år gamla. As fast as their minds can comprehend it, the parents should open before them God's great book of nature. Så snart deras sinnen kan förstå det, bör föräldrarna öppna Guds stora naturbok för dem. All right. This is talking about an early childhood education program. Så låt oss tala om en tidig utbildning för barn. Until which age? Och till vilken ålder? It says 8 or 10. Right? 8 till 10 års ålder. And who should be the teachers? It Så says. vem skulle vara lärarna, står det? Tells us the parents. Föräldrarna. Okay. And what should be the textbook? Och vad skulle vara läroboken? Nature. Naturen. Now, does this sound like a typical kindergarten program today? Låter det som en typisk förskoleprogram idag? No, hardly. Nej. Continuing. Vi fortsätter. The only schoolroom for children until 8 or 10 years of age should be in the open air. Det enda skolrummet för barn upp till 8 eller 10 års ålder bör vara utomhus. Amid the opening flowers and nature's beautiful scenery. Bland blommorna och naturens vackra landskap. And their most familiar textbook, The Treasures of Nature. Och deras mest bekanta lärobok är naturens skatter. So we find a curriculum here for early childhood. Så vi finner då en läroplan här för den tidiga barndomen. Teachers, lärarna, parents, föräldrar, the textbook, läroboken, nature, naturen and the classroom, och klassrummet, outdoors. utomhus. But this is kind of old-fashioned, right? Ja, men det är lite gammaldags, eller hur? Well, according to the world, it's old-fashioned. Ja, enligt ordet så är det gammaldags. But I want to consider whether maybe God had a reason for giving us that counsel. Men låt oss begrunda om Gud verkligen hade en anledning till att forma det på det sättet. Let's look at what modern science tells us about this topic. Låt oss se vad modern forskning säger om ämnet. Maybe we'll find out this is more important than we thought it was. Ja, och kanske kommer du att upptäcka att det här är mer viktigt än du tänkte från början. So, for those who were taking notes earlier, och för de som har antecknat tidigare, our 10th tactic is what I have termed early formal academics. Och den 10:e taktiken, det är alltså tidig formell akademisk utbildning. No, it doesn't say early learning. Det säger inte tidigt lärande. Children are born loving to learn, right? Vi ska inte undvika att lära saker. The question is, what should they be learning? Frågan är vad man ska lära sig. At what age? Och vid vilken ålder. And we've read that in the early years, och vi har sett i de tidiga åldrarna, parents should be teaching, så ska föräldrarna undervisa. learning from nature.
och från naturen. And really the essence of it is that to focus on character development. Och essensen är att vi ska fokusera på karaktärsutveckling. But if we look in the world, Om vi ser på if we look at the world, om vi ser på världen, we find things have been changing in early childhood education. Så ser vi att saker och ting har förändrats vad det gäller den tidiga barnens undervisning. They did a study, for example, in the U.S. Till exempel i USA. And they asked kindergarten teachers in 1998 whether children should learn to read at that age. Så ställde man frågan till förskolelärarna vid vilken ålder man skulle lära barnen att läsa. And they found around 30% said yes. Och de sa att 30% sa att ja, man bör lära dem att lära sig. They asked the question 12 years later. Och så ställde de frågan igen 12 år senare. And now it was nearly 80% who said yes. Och då var det nästan 80% som sa ja. So you can see a mindset shift in what we think children should be learning. och vi ser här en förändring av inställningen till saker och ting, vad barnen bör lära sig. And clearly there's a lot of variation all over the world. Och naturligtvis finns det mycket variation runt om på jorden. And interestingly, in Scandinavia, Och intressant nog i Skandinavien, traditionally children have gone to school later than much of the rest of the world. så har barnen traditionellt sett börjat gå i skolan senare än resten av världen. Which is good, Vilket är bra. but there's been a push to make it earlier. Men det finns en påtryckning att man ska göra det tidigare. And definitely a push to make it for academic readiness, it's called. Och man säger också att man gör det för att få man ska bli klar eller förberedd för akademiska studier. And when you shift to that focus, Om man skiftar då fokus, then you have to get rid of other stuff. då måste man göra sig kvitt med andra saker. And so, for example, time for art and music has found to have dwindled. Så till exempel tid för konst och musik har minskat. And the school districts today report a more structured kindergarten program that centers on specific academic objectives and emulates what once was a grade 1 focus. Skoldistrikt rapporterar idag ett mer strukturerat förskoleprogram som fokuserar på specifika akademiska mål och efterliknar det som en gång var ett fokus på första klass. And an increasing societal focus on academic readiness has led to a focus on structured activities that are designed to promote academic results as early as preschool, with a corresponding decrease in playful learning. Ett ökat samhälleligt fokus på akademisk beredskap har lett till ett fokus på strukturerade aktiviteter som är utformade för att främja akademiska resultat redan i förskolan, med motsvarande minskning av det lekfulla lärandet. These are just the trends that are going through the whole world. Så det är liksom en trend som man ser runt om på jorden. Teacher-led instruction in kindergartens has almost entirely replaced the active, play-based experiential learning that we know children need from decades of research in cognitive and developmental psychology and neuroscience. Så lärarledd undervisning i förskolan har nästan helt ersatt det aktiva, lekbaserade och erfarenhetsbaserade lärande som vi vet att barnen behöver enligt årtionden av forskning inom kommunikations- och utvecklingspsykologi samt neurovetenskap. And so many people say, well, nothing wrong with this. Children are learning. Ja, vi ska inte oroa sig, barnen lär ju sig. That's the important part. Det är en viktig del. It is important that they're learning. Ja, men det är viktigt vad de lär sig. But we need to learn what is children need to learn what is developmentally appropriate. Men vi måste lära oss också om det utvecklingsmässigt korrekt. And in reality, there is no research evidence to support claims that earlier is better. Det finns inga forskningsresultat som stödjer påståendet att tidigare är bättre. By contrast, a considerable body of evidence clearly indicates the crucial importance of play in young children's development. Däremot finns det en betydande mängd bevis som tydligt visar att lekens avgörande betydelse för små barns utveckling. The value of an extended period of playful learning before the start of formal schooling. Värdet av en längre period av lekfullt lärande innan den formella skolgången. And the damaging consequences of starting the formal learning of literacy and numeracy too young. Och de skadliga konsekvenserna av att påbörja den formella inlärningen av läs- och skrivkunnighet och räknefärdigheter för tidigt. Okay, so we understand the point of this now. Så vi förstår nu liksom poängen i här nu. Let's look at what goes on in development. Så låt oss se nu vad som är i utveckling. And let's first consider brain development. Låt oss först betrakta hjärnans utveckling. Do we all know what this is? Vet ni vad det här är för någonting? A neuron. En All right. neuron.
Now, there are various processes of brain development. Det finns olika processer i hjärnans A utveckling. very important one is something known as myelination. Och en väldigt viktig del är att förstå myeliniseringen. Myelin is an electrically insulating compound that coats the axon of the neuron. Så myelinet är ett ämne som är elektriskt isolerande utanpå neuronen. And it speeds the information transfer. Och den ökar informationsöverföringen. So when we see a baby and he's developing, Om vi ser på en baby och när den utvecklar sig, learning to talk, learning to walk, lär sig att tala och gå, learning reasoning skills, att kunna tänka ut och much of this is based in this process of myelination. och mycket av detta är baserat i myeliniseringsprocessen. Myelination of appropriate brain regions coincides with the development of specific cognitive functions. Så myelinisering av lämpliga hjärnregioner sammanfaller med utvecklingen av specifika kognitiva funktioner, Such as reading, såsom läsning, development of vocabulary, utveckling av ordförråd and proficiency in executive decision making. och förmåga till exekutivt beslutsfattande. So we have to have this myelination happen to enable a child to learn well. Så den här myeliniseringen måste inträffa för att barnen ska lära sig bra. And this process occurs in stages and on a schedule. Och den här utvecklingen sker i processer stegvis och enligt ett fast schema. At birth, there's not very much myelination that has occurred. Och vid födelsen så har inte mycket av myeliniseringen inträffat. Most of it occurs in childhood and youth. Och mest av det här sker under barn och ungdomstiden. From conception to about 15 months, Från befruktningen till 15 we månader have very basic brain development. Så har vi väldigt grundläggande hjärnutveckling. From around 15 months into 4.5 years, Och 15 månader till 4,5 år the brain is focused on limbic system development så fokuserar hjärnan på det limbiska systemets utveckling and relationship. och relationer. This is why it is very important that these little ones are with their mother as much as possible. Det är därför det är så viktigt att de små är tillsammans med sin mor så mycket som möjligt. Because the limbic system has a lot to do with emotional security. Därför att det limbiska systemet har mycket med känslomässig And säkerhet. they need that connection in these early years. och man behöver den här förbundenheten. Och från ungefär 4,5 till 7 år. About 4.5 to 7 years Och från ungefär 4,5 till 7 år in girls. i flickor. Sorry, I should have corrected this slide. It should be 7/9. Det skulle vara 7/9 år. So, Det because borde ha it's rättat about- den bilden här. It's about 7 in girls and about 9 in boys. 7 handlar det om för flickor och 9 för pojkar. We have the Gestalt areas of the brain developing. Så har vi gestaltområdet för utveckling. And it's important to realize there is a difference between male and female development. Så det är viktigt att förstå att det finns en skillnad mellan pojkar och flickors utveckling. Then at about 7 in girls, about 9 in boys, Och för 7 för flickor och 9 för pojkar the logic areas begin their period of development. så börjar den logiska delen att utveckla sig. And this continues for many years. Och den fortsätter under många år. and then the frontal lobe that has a lot to do with decision making Och i frontalloben handlar mycket om beslutsfattande. begins at around 8 Och vid ungefär 8 års ålder. and continues into the 30s. Och så fortsätter det upp till 30-årsåldern. So I want to focus on these areas. Så jag vill fokusera på de här And områdena. let's understand the functions of each. Låt oss förstå funktionen för var och en. To clarify, it is not strictly in the left and the right hemisphere, Men bara för att förtydliga, det är inte strikt i vänster och höger hemisfär. but it is centered in these areas. Men det är liksom centrerat i de här områdena. The left tends to deal with things like detail, Den vänstra har med fokusera på detaljer. parts and processes of language, Språkets delar och processer. linear patterns, Linjära mönster. logic, Logik. critical thinking, Kritiskt tänkande. numbers, Siffror. and reasoning skills. Och resonemang. Whereas the right hemisphere Men den höga hemisfären tends to deal with images, handlar om bilder. rhythm, Rytm. emotion, Känsla. intuition, Intuition. feeling. Känsla. Fantasi. Sorry. Yes, imagination. Sorry. Ja, fantasi. Creativity, Kreativitet. feeling, Känsla. faith, Tro. belief, Övertygelse. and large motor control. Stor motorisk kontroll.
Okay, so looking at these two regions, Så låt oss se på de här två regionerna. which would be essential for traditional academic learning? Vilken är avgörande för traditionell akademisk utbildning? Huh? The left. Okay, definitely the left. Definitivt den vänstra. Not to say you're not going to use the right also, but you need the left. Man behöver den vänstra. So, going back to our schedule of development here, Låt oss gå tillbaka till schemat och utvecklingen. at what age do these regions of the brain begin developing? Så vid vilken ålder börjar de här regionerna i hjärnan att utvecklas? Around 7 in girls, around 9 in boys. Och 7 års ålder för flickor och 9 för pojkar. But what's a typical school starting age? Men vid vilken ålder startar man typiskt skolan? 5. Okay, again, depends on which part of the world you live in. Ja, 5, ja det beror lite grann på vilken del av världen man bor i. But it's getting earlier and earlier. Men det blir tidigare och tidigare. Some countries 2 or 3 years of age. En del länder 2 och 3 års ålder. I think is Finland still 7? Är Finland fortfarande 7? Yeah, I'm not sure. Jag vet inte Anyway, säkert. it's still before, even if it's later, it's really before the brain is ready for it. Så även om det är senare så är det ändå tidigare än när hjärnan är redo för det. So what happens? Så vad händer? Just to make it clear, the areas of the brain responsible for many academic types of learning are not developed until around 8 years of age and even 10 in boys. De delar av hjärnan som är ansvariga för många akademiska typer av inlärning utvecklas inte förrän vid cirka 8 års ålder och till och med 10 år för hos pojkar. So, the question would be, Så frågan blir då, well, can't we hurry it up? kan vi påskynda det? Can't we accelerate the process? Kan vi inte accelerera processen? No. Nej. It is a myth that we can accelerate a child's developmental milestones. Det är en myt att vi kan påskynda ett barns utvecklingssteg. Children are kind of pre-programmed to reach those points. Barn är på sätt och vis förprogrammerade att nå dessa Oh, punkter. here's a scientist saying they're pre-programmed to reach these points. Det är här en vetenskapsman som säger att vi är förprogrammerade att nå dessa punkter. And I think, well, yeah, God created them that way. Ja, jag tänkte att Gud har skapat oss på det sättet. So, to understand what happens, För att förstå vad som sker the brain is very plastic in childhood. så är världen väldigt plastisk i barndomen. And it wants to adapt and compensate to its environment. Och den vill anpassa sig till omgivningen. And this allows it to compensate, Och den tillåter sig att kompensera. but it may not be it still may not be the correct lost my train of thought. The correct learning environment. Men det kanske inte är den korrekta omgivningen för lärande. In other words, it may adapt to something that is still not ideal. Och den kanske anpassar sig till någonting som inte är idealiskt. And it can create a disorganized pattern of learning. Och det kan skapa en oorganiserat mönster utav inlärande. So let's imagine a 5-year-old, he's in school. Låt oss föreställa oss en 5-åring som är i skolan. We're asking him to do something that he does not have the correct brain region developed. Och vi ber den här personen att göra någonting som inte passar för den nivå av utveckling som hjärnan har. So because of the brain's desire to compensate, Men eftersom hjärnan har En önskan av att kompensera. What will the brain do? Vad kommer då hjärnan att göra? It says, okay, they're asking me to do something I'm not ready for. Och hjärnan säger okej, de ber att jag ska göra något som jag inte är redo I för. don't have the correct region developed. Jag har inte den regionen färdigutvecklad ännu. So let me try to find another area that has developed. Men låt oss försöka hitta ett annat område som har utvecklats. And it starts routing the learning, forming neural pathways. Och den försöker liksom skicka om vägarna på de neuropatiska banorna Through the wrong part of the brain. till den fel del av hjärnan. Later on, Senare, when the correct region has developed, när den korrekta regionen har utvecklats, it has a bad habit. så har den en dålig vana. It has a habit of routing the thinking through the wrong part of the brain. Den har en benägenhet att skicka saker vidare till fel del av hjärnan. And what do we see? Och vad ser vi? A learning disability. En inlärningssvårighet. Or a child who hates school. Ett barn som hatar skolan. Or they say, well, I'm terrible at that subject. Om man säger jag är bedrövlig på det ämnet. Many times that's just because we tried to teach it too early. Många gånger beror det på att vi försökte lära det alldeles för tidigt. So if a task is asked of the brain for which the corresponding region is not matured, Så om en uppgift ställs till hjärnan för vilken motsvarande region inte är mogen, it will form neural routes through lower, more developed sections, kommer den att bilda neurala vägar genom lägre, resulting in almost permanent organizational damage. mer utvecklade sektioner, vilket resulterar i nästan permanent
organisatorisk skada. So trying to force a child to learn a concept for which they're not ready can actually do damage to the unmyelinated brain. Så att försöka tvinga ett barn att lära sig ett begrepp som det inte är redo för kan faktiskt skada den omyeliniserade hjärnan. There are some remedial treatment methods. Det finns en del botemedel som But man kan it's sätta in. much better to start correctly. Men det är mycket bättre att börja korrekt. And this is the root of many issues that we find in school today. Och detta är roten till många problem som vi finner i skolan idag. Trying to drill higher level learning into immature brains may force them to perform with lower level systems and thus impair the skill in question. Att försöka lära ut högre nivåer i omogna hjärnor kan tvinga dem att använda system på lägre nivåer och därmed försämra den aktuella färdigheten. And what we can cause is something known as learned helplessness, Så vi kan se här då ett begrepp som kallas för inlärd hjälplöshet. where they're not helpless at learning, De är inte hjälplösa vad det gäller lärande, but they believe that they're helpless at learning. men de tror att de är hjälplösa vad det gäller inlärning. The child who is required to learn things before he is ready may quickly tire of them, Ett barn som måste lära sig saker innan det är redo kan snabbt tröttna på dem. or he may become anxiety-ridden and so frustrated that he will not try at all. Eller så kan han bli ångestfylld och så frustrerad att han inte försöker alls. Any learning that has to be pushed into a child may end up doing more harm than good. All inlärning som måste pressas in i ett barn kan i slutändan göra mer skada än nytta. Plunged daily into the fire of inappropriate expectation, children's early promise shrivels and non-learning becomes a habit. När barn dagligen kastas in i elden av olämpliga förväntningar skrumpnar det tidiga löftet och icke-lärande blir en vana. They may be labeled, treated, exhorted, and eventually tutored. De kan bli märkta, behandlade, uppmanade och så småningom undervisade. But the basic issue remains unchanged. Men den grundläggande förmågan förblir oförändrad. The school and the child are on different schedules. Skolan och barnet är på olika scheman. Now, I want to clarify. Jag vill förtydliga. Because many times, as I've mentioned, a child wants to learn, right? Många gånger som man sa, barn önskar lära sig. And the brain does its best to make do with the situation. Och hjärnan gör sitt bästa för att hantera situationen. What often suffers is true conceptual learning. Men ofta vad som blir lidande är begreppsmässig inlärning. Let me use an example. Låt mig ge ett exempel. A child may start off early in learning math, Ett barn kanske börjar tidigt att lära sig matematik. and they're excited, Och de är liksom and they seem like engagerade. they're doing fine, Ja, de ser att det funkar bra. and they can do all their exercises on paper, Och de kan göra alla övningarna på papper. but then give them a real life problem. Men ge dem då ett problem från verkligheten. What answer will you hear? Vilket svar kommer du att få? I don't know how to do that. Jag vet inte hur man ska göra det där. Well, you just did it. Ja, men du gjorde ju det precis. You did the formula. Du kunde formeln. Why can't you do it in real life? Varför kan du inte göra det i verkligheten? Because they don't really understand what it means. Därför att de förstår inte i verkligheten vad det betyder. And so we can train very good, as we've talked about already, good reflectors. Vi kan lära oss att bli goda återkastare. But true learning often suffers. Men sann inlärning blir ofta lidande. Whereas if we start off with real life, Men om du istället börjar med verkliga livet, then they can apply that later to the academic environment. då kan de senare tillämpa det i den verkliga akademiska verkligheten. But trying to reverse that often causes the problems. Men att göra det tvärtom skapar ofta problem. So, to make this practical, Så låt oss göra det praktiskt. be patient. Ha tålamod. And next, learn in practical hands-on ways rather than with books. Så lär genom praktiska övningar snarare än genom böcker. Can you learn math in the kitchen? Kan du lära dig matematik i köket? Of course. Naturligtvis. Math in the garden? Matematik i trädgården? In the workshop? I en verkstad? Can you learn science in the garden? Kan du lära dig vetenskap i trädgården? Can you learn history by just telling stories? Kan du lära dig historia genom att bara berätta berättelser? So we're not saying they shouldn't be learning. Så vi säger att det ska inte vara lärande. They need to be learning in a way that is developmentally appropriate. Vi bör lära dem på ett sätt som är lämpligt. And focus on character. Och fokusera på karaktär. Because that's the most important at this age. Därför att det här är den viktigaste delen. We'll talk more about that later.
Vi talar mer om det Let's move to our senare. second point, and that is eye development. Låt oss tala om den andra punkten, det är ögats utveckling. The ability to use both eyes to focus on a subject Så förmågan för ögonen att använda båda ögonen att fokusera på ett föremål as well as two-dimensional focus och lika väl som ett tvådimensionellt fokus does not fully develop until approximately age 7 to 9. är inte fullt utvecklat förrän ungefär 7 till 9 års ålder. Because of this, Och på grund av detta the eyeball, and connected with this, I should say, och förbindelse med detta the eyeball is not completely shaped with collagen fibers until approximately age 9. så ögongloben är inte helt formad med kollagenfiber förrän vid ungefär 9 års ålder. Long periods of reading without relaxing the focus into the distance Så långa perioder av läsning utan att avslappning på fokus, can cause inflammation and the elongation of the eyeball leading to myopia. fokus på avstånd kan eventuellt orsaka inflammation och förlängning av ögongloben. When it says long periods, Och det säger långa perioder. this is talking of any more than about 20 minutes in childhood. Och för barn så handlar det om längre perioder än 20 minuter. Okay, myopia. Myopi. Do we know this term here in Sweden? Känner ni till det här begreppet? Närsynthet? Yeah, nearsightedness. Ja, Okay. närsynthet. It's the most common eye problem in the world. Det är det mest vanliga ögonproblemet And i the världen. rates of myopia have gone up significantly in the last few decades. Och närsynthet har stigit markant i de senaste årtiondena. And there are many factors, Och det finns många faktorer. but it is now recognized that it is definitely connected to early reading. Men det finns många faktorer, men en viktig faktor är att det är förbundet med tidigt läsande. Now, let's understand the myopic eye. Låt oss förstå nu närsynthetens öga. The normal eye is rounded in shape. Det normala ögat är liksom rundformat. The myopic eye becomes elongated. Så det närsynta ögat är mera utsträckt. Now, when we look into the distance, När man ser på avstånd our eyes are at rest. så är våra ögon i vila. But when we focus on something up close, Men när vi fokuserar på någonting som är nära, these muscles right here, called the ciliary bodies that control the shape of the lens, så de musklerna som finns här uppe vid linsen they have to contract when we focus on something up close. så behöver dra sig tillsammans för att se på nära avstånd. And this is okay for a short period. Och det är okej under en kort period. But if it's continued for long periods of time every day, like you find in school, Men om det fortsätter under långa perioder under dagar som vi finner i skolan, then they are tugging constantly on these outer layers of the eyeball. så blir det påfrestningar på de yttre lagen utav ögonen. And it can start to cause the eyeball to get inflamed and begin to stretch those outer layers of the eyeball. Och det kan orsaka att det blir inflammation och det blir en utsträckning av ögongloben. Because remember, they're soft in childhood, easy to stretch. Kom ihåg att de här är mjuka under barndomen och de kan sträckas ut. Now, it's interesting to look at the rates of myopia around the world. Och det är intressant att se på förekomsten utav närsynthet runt i världen. The US, as well as much of Europe, is about 50% myopic. I USA och Europa så är det ungefär 50% som har närsynthet. That's pretty bad. Det är ganska dåligt. But East Asia, Men östra Asien, do you think it's worse or better? tror ni att det är värre eller sämre? Worse? All right, yes. Around 90%. Ja, det är värre. Det är omkring 90%. Now, let's compare a lifestyle factor here. Låt oss jämföra en livsstilsfaktor här. In which country do they go to school earlier? I vilken land går man till skolan tidigt? Asia. Asien. In which country do they spend more time in academic study? I vilka länder spenderar man mest tid i akademiska studier? Asia. In Asien. fact, the typical Asian child has double the homework that a child in the US has. Och i själva verket har en asiatisk skolbarn dubbelt så mycket hemläxor som ett europeiskt barn. And in which area of the world do they spend more time indoors? Och i vilken del av världen tillbringar man mest tid inomhus? Also, East Asia. Också östra Asien. Now, scientists have, well, not scientists, eye doctors for many years have said this is genetic. Och ögonläkare har under många år sagt att detta är genetiskt. But many studies have shown that not to be true. Men många studier har visat att det här är inte sant. Myopia is a lifestyle disease. Närsynthet handlar om livsstil. For example, Till they exempel. did a study in Alaska.
De gjorde en studie i Alaska. When Alaska became a state, there were large populations of indigenous people, known as the Inuit or the Eskimo. Och när Alaska blev en stat så var huvudstaden av befolkningen den ursprungliga befolkningen, eskimoer. And when they became a state, they required everyone to go to school. Och när det blev en stat så krävde man att alla skulle gå till skolan. So they looked at the rate of myopia in the children and young people after some time. Och man tittade då på förekomsten utav närsynthet efter en viss tid. And they found they were about 60% myopic. Och man fann då att det var ungefär 60% av närsynthet. Question. Fråga. If myopia is purely genetic, Om den här närsyntheten är endast genetiskt, what percent would we expect to find in the parents and the grandparents? vilken procentsiffra borde man då förvänta sig utav föräldrarna eller farföräldrarna? 60 or at least 60, right? Because of age. 60 eller minst 60 på grund av åldern. Here's what they found. Här är vad man fann. Can you see it? Kan du se det? It was less than 1%. Det var mindre än 1%. And they said, De sa, that's not genetic. det är inte genetiskt. There's a lifestyle factor here. Det är en livsstilsfaktor inblandad. And again, to compare these two regions of the world. Och igen så jämför de här olika regionerna i världen. But now let's add Africa. Och så låt oss lägga till Afrika. A continent with still large populations of indigenous peoples. En kontinent med en stor del av ursprungsbefolkning. 10 to 20% myopia. 10-12% närsynthet. And there's even studies done in the countries in Africa that were settled by the British. Och det finns också studier utav länder som behärskades utav britterna. Where myopia did not exist. Där närsynthet inte existerade. The British conquered them. Och britterna de besegrade required all the children to go to school at age 5. Och de krävde att alla barnen skulle börja skolan vid 5 års ålder. And all of a sudden they have myopia problems. Och plötsligt hade alla närsynthet that never existed before. Som inte existerade tidigare. Very strong connections. Det finns starka kopplingar. They did a study in Brazil. De gjorde en studie i Brasilien. They found that myopia was rare among the indigenous population. De fann att närsynthet var väldigt sällsynt i den ursprungliga befolkningen. And age was not associated with the refractive errors. Så ålder var inte förknippad med brytningsfel. Brazilians from the small city in which the study was performed had higher rates of myopia. Så brasilianerna från den lilla staden där studien genomfördes hade högre grad av närsynthet. And older pre-education adults, or those who had not gone to school, had a very low prevalence of myopia. Så äldre vuxna som inte hade före utbildning hade också en mycket låg förekomst av närsynthet. Whereas the ones who were younger, slightly educated, had a higher prevalence of myopia. Medan de yngre, lätt utbildade brasilianerna hade en högre förekomst av närsynthet. Many other studies that could be shown. Många andra studier kunde visas. That make it very clear there are two lifestyle factors in the development of myopia. Men det finns 2 livsstilsfaktorer som är förknippade med närsynthet. The first one being close-up work, especially in childhood. Det första är arbete på nära håll, speciellt i barndomen. Reading, screens, läsa, skärmar. Typical stuff you find in school. Typiska saker som man hittar i skolan. And another factor is a lack of time outdoors. En andra faktor är brist på tid utomhus. A study found that children who spend less time outside were at a greater risk of developing myopia. Barn som tillbringade mindre tid utomhus löpte större risk att utveckla närsynthet. Remember, the myopic eye is elongated. Så kom ihåg att det närsynta ögat är mera långsträckt. And a study found that light stimulates the release of dopamine in the retina. Ljus stimulerar frisättning av dopamin i näthinnan. And this neurotransmitter blocks the elongation of the eye during development. Och denna signalsubstans blockerar i sin tur förlängningen av ögat under utvecklingen. Wait, so what was happening here? Så men, vad är det som händer här? Light was preventing the development of myopia. Så ljus förhindrar utvecklingen av närsynthet. What kind of light? Vilken slags ljus? Children need to spend around 3 hours per day under light levels of at least 10,000 lux to be protected against myopia. Barn behöver tillbringa cirka 3 timmar per dag i ljusnivå på minst 10 000 lux för att skyddas mot närsynthet. How many hours a day? Hur många timmar per dag? 3 hours. That's a lot of time. 3 timmar, det är mycket tid. And 10,000 lux, how much is that? 10 000 lux, hur mycket är det?
Well, if you go outside on a sunny day and you stand in the shade, Om du går ut en solig dag och du står i skuggan you'd be getting about 10,000. så får du ungefär 10 000. So it's not full sunlight, that's more, Det är inte full solsken, det är mer. but it's full daylight. Men det är fullt dagsljus. And it's a measurement of the total volume of the light. Och det är ett totalt mätande av volymen av ljus. So outside that window, we might be getting 10,000 lux. Så på utsidan av fönstret kan vi få 10 000 lux. But then that light coming through the window is dissipated into the volume of this room. Och när ljuset kommer in genom rummet så liksom diffunderar det ut. So what do you think the average well-lit classroom or office is in a lux measurement? Så vad tror ni att ett välupplyst klassrum normalt har för ljusstyrka? Who wants to say half? 5,000. Är det någon som vill gissa på hälften? 5 000? Oh, you think it's worse? Tror ni det är värre? Okay, 2,000. 2 000? Huh? Oh, wow. 1,000? 1 000? Okay, if you're saying 1,000, right? Ja, någon säger Well, 1 000. On average, about 500. Och i genomsnitt ungefär 500. Far below what is necessary for eye development. Mycket mindre än vad som krävs för ögats utveckling. I was doing a seminar, and the recording team, Jag gjorde ett seminarium och de som spelade in. the director came up to me afterward. He said, I have a lux meter. Och han som var chef för inspelningen, han kom och sa att jag har en I'm luxmätare. going to see if you're correct. Jag ska se om du har rätt. So we went outside, Så vi gick utomhus, 12,000 lux. 12 000 lux. We came in the church, Vi kom in i kyrkan, 475. 475. I have a friend who had severe myopia. Jag hade en vän som hade allvarlig närsynthet. She was 12 years of age when she went for her yearly checkup to the eye doctor. Hon var 12 år gammal när hon gick på sin årliga ögonkontroll. And he said, at the rate your myopia is progressing, you'll probably be legally blind in about 1 year. Och om det här fortsätter att utvecklas så kommer du vara juridiskt blind om ungefär 1 år. Imagine hearing that at 12 years of age. Tänk att höra det vid 12 års ålder. And the mother said, well, what's causing this? Och modern säger, vad är det som orsakar det What do you här? think the eye doctor said? Vad tror ni ögonläkaren sa? Genetic, exactly. Genetiken, exakt. Nothing you can do about it. Inget du kan göra åt. So the mother was going home. She was thinking about this. Så mamman åkte hem och hon funderade på det här. She said, but that doesn't make any sense. Och hon sa, men det här verkar ju inte rimligt. First of all, the Bible says the curse causeless shall not come. The Bible says Det Bibeln säger. curse causeless will not come. Ingen förbannelse kommer utan orsak. There's a reason Det finns en for these orsak. things, right? And she said, plus, my son has perfect vision. Ja, och plus att min son hon har en perfekt syn. So she did some research Så hon gjorde en del undersökningar. and she found this study. Och så fann hon den här studien. She said, oh, that's interesting Hon sa, det är intressant. because my son almost lives outside Men min son bor nästan utomhus. and my daughter hates going outside. Och min dotter hatar att vara utomhus. She said, we're going to do an experiment. Och vi ska göra ett experiment. She talked to her daughter. Hon talade med dottern. She said, you are now required to go outside for at least 2 hours every day. Ja, nu förväntas det att du ska vara utomhus åtminstone 2 timmar per dag. No, I don't like going outside. Nej, jag gillar inte det. Doesn't matter. Spelar ingen roll. You're going outside. Du ska ut. 6 months later, they went back to the eye doctor. 6 månader senare så var man tillbaka hos He ögonläkaren. examined her eyes. Han undersökte ögonen. He said, this is interesting. Hon sa, det här är intressant. Your myopia has not progressed. Närsyntheten har inte utvecklats. They said, thank you very much. They went home, didn't tell the doctor what they were doing. Och hon sa, tack så mycket. Och de sa inte doktorn vad de gjorde. A year later, they were back at the eye doctor. 1 år senare var de tillbaks hos He ögonläkaren. did the exam. Han gjorde undersökningen. He said, I don't understand this. Och han sa, jag förstår inte det Your här. myopia has not progressed in a year. Din närsynthet har inte utvecklats på 1 år. So they told the doctor what they were doing. Så de berättade för läkaren vad de gjorde. We found this research. We've been going outside. De hade funnit den här forskningen. De hade gått ut. The doctor said, no, it's just coincidence. Och doktorn sa, ja, men det är bara en tillfällighet. No, this was God's method at work, right? Nej, detta är Guds sätt att arbeta. And the research is actually clear. Myopia can be healed. Och forskningen säger faktiskt att närsyntheten kan botas. Especially in childhood. Speciellt i barndomen. The problem is, remember, it's the close-up vision Men that was causing the problem. kom ihåg att det är att se saker på nära håll som orsakar det här problemet. And so usually they give corrective lenses. Så vanligtvis så får man korrigerande linser. What does that do?
Vad är det gör? From the eye's perspective, it brings the distance vision closer. Från ögats perspektiv så för det synen närmare ögat. So it perpetuates the problem. Så liksom det får problemet att återupprepas. And this is why you have to get stronger prescriptions. Och det är därför du behöver starkare linser. Because it's making the problem worse. Därför att det gör problemet värre. It's a good business model. Ja, vi gör affärer på det. So again, keeping this practical, spend several hours outside every day. Så gör det praktiskt. Tillbringa flera timmar utomhus varje dag. Limit the close-up work and the reading. Begränsa närarbete och läsning. And limit and eliminate the screen time. Och begränsa eller eliminera skärmtid. Talk more about that tomorrow. Vi ska tala mer om det imorgon. Okay, some other points we're going to move through more quickly. En annan punkt vi ska gå igenom helt snabbt. What are the two most common commands given to children in the classroom? Vad är de 2 vanligaste befallningarna som barn får höra i klassrum? Sit still, all right? Sitt still And be quiet. och var tyst. Okay. We've already seen the benefits of physical activity. Vi har redan sett fördelarna med fysisk aktivitet. Physical activity is vital for brain development. Fysisk aktivitet är avgörande för hjärnans utveckling. In order for a child to be able to sit still, pay attention, and remember the shapes of letters and numbers, För ett barn ska kunna sitta still, vara uppmärksamt och visuellt komma ihåg formerna på bokstäver och siffror, the child first needs to have developed his or her proprioceptive system, måste barnet först ha utvecklat sitt proprioceptiva system, which is the sense of the body in space. vilket är en känsla för kroppen i rummet. Now that's kind of complicated. Ja, det är lite But komplicerat. what it's saying is whole body activity, which develops something known as the proprioceptive system, Så när kroppen rör sig så utvecklas då det proprioceptiva systemet. is necessary to help a child do well in school. Och det är nödvändigt för att ett barn ska göra bra ifrån sig i skolan. Furthermore, there is a chemical Och vidare, det finns en kemikalie as the brain-derived neurotropic factor. som heter BDNF eller neuropotisk faktor som härrör från hjärnan. This chemical is essential for myelination. Och den här ämnet är avgörande för myeliniseringen. So we would want some more of this in childhood, right? Så vi behöver mycket av detta i barndomen. How do we get this? Så hur får vi då detta? It is released by our working muscles when we exercise. Och det här frisätts genom våra muskler när vi när vi är aktiva, So fysiskt aktiva. literally, children need to move to develop their brain. Så bokstavligt sett så behöver barnen röra på sig för att utveckla hjärnan. And what do we read in Christian education? Vad läste vi i boken Christian Education? Small children should be left as free as lambs Små barn bör lämnas lika fria som lamm, to run out of doors, att springa utomhus, to be free and happy, att vara fria och glada and should be allowed the most favorable opportunities to lay the foundation for sound constitutions. Och bör ges de mest gynnsamma möjligheterna att lägga grunden för sunda kroppsbyggnader. Now, I want to clarify something here. Ja, nu ska jag vilja förtydliga någonting. Because I've known some Jag känner en del who have misunderstood this. som har missförstått det här. They think that this means in the morning you give the children breakfast, De tror att på morgonen så ger man barnen frukost then open the door, och sen öppnar man dörren. dörren. Uh-huh. Ja, Come back at supper time. kom tillbaka vid lunch. No. Eller kvällsmat. Do you have sheep here in Sweden? Har ni får här i Sverige? Yes. Okay. We've all seen little lambs playing. Ja, vi har alla sett små lamm som hoppar omkring. Who is nearby? Vem är nära? The mother, exactly. Modern. Right. This is not talking about the absence of the parents. Det här talar inte om frånvaron av föräldrar. This is not saying they should have no education, Det säger inte att de inte ska ha någon utbildning. but it's talking about the environment that they need to be in. Utan det här talar om miljön som man behöver vistas i. Which tells me, Vilket säger till where mig, should mom be also? så var skulle mamman också vara? Maybe mom needs to go outside like a little lamb also. Ja, kanske mamman också behöver vara ute vid det lilla lammet. All right, as much of the day as possible needs to be active. Så stor del av dagen behöver vara aktiv, Play together lek tillsammans, and work together. jobba tillsammans. Point number 4, Punkt nummer 4. language development. Språklig utveckling. Have we ever seen a group of children playing? Har vi någonsin sett en grupp barn leka? Or maybe I should say, have we ever heard a group of children playing? Eller skulle jag kanske säga, har vi någonsin hört en grupp barn leka? Are they perfectly quiet? Är de helt tysta? No.
Nej. Now, what about a young child by himself playing? Men hur är det med ett barn som leker för sig själv? Is he quiet? Är det barnet tyst? Not usually. Nej, inte vanligtvis. He keeps talking. Den håller på att prata. To who? Till vem? To his toys, to the doll, or just to himself? Till någon leksak eller till dockan eller bara för sig själv. Why? Varför? Children don't have something known as inner speech. De har något som kallas för inre talet. That's the ability that we have as adults to be able to think internally without saying it out loud. Och det är någonting som vi vuxna har också. Att tänka internt men utan att säga ut det högt. Sometimes we still think out loud as adults. Men ibland gör vi det också som vuxna. But we have the ability Men vi har to förmågan. internalize it. Children don't. Men barnen har inte förmågan. This develops at around 6 to 8 years of age. Det här utvecklas vid ungefär 6 till 8 års ålder. So children literally need to think out loud. Så barnen behöver bokstavligt tänka högt. So we take a little child, Så vi tar ett litet barn, we put them in school, vi sätter dem i we skolan, tell them sit still, vi säger dem sitt still. so now they can't develop their brains through physical activity, Så nu kan de inte utveckla sin hjärna And we på tell them- grund av fysisk aktivitet. and we tell them be quiet, Och vi säger att var tyst. so now they can't think. Så nu kan de inte tänka. Good language, like the synapses that make it possible, Ett bra språk, liksom de synapser som gör det möjligt, is gained only from interactive engagement. får man bara genom interaktivt engagemang. Children need to talk as well as to hear. Barn behöver prata och höra. The problem is in school, usually they're told to listen, but they Men i don't get the skolan- interaction. Skolan säger man åt dem att man ska lyssna istället för att ha interaktion. Children need a chance to have a quiet and simple lifestyle where they can talk to themselves. Barnen behöver ha en lugn och enkel livsstil där man kan prata till sig själv. They need individual time with adults. De behöver individuell tid med vuxna. And they also just need a chance to talk together with the adults in their lives. Och man behöver också tid att individuellt prata med vuxna. And this is actually vital for our next point, Och det här är också avgörande för vår nästa punkt. emotional development. Känslomässig eller emotionell utveckling. It is now understood clearly in science Nu ser man tydligt i vetenskapen that children are born, it's said that they are born developmentally early. barn föds utvecklingsmässigt tidigt. Think about when a cow was born. Tänk på när en ko föds. Within minutes, they jump up and go running, right? Inom minuter så kan de hoppa upp och springa iväg. How long does it take a child from newborn to be running? Hur lång tid tar det för ett barn, nyfött barn, till att de springer? God has created this because there is a need of an emotional connection in the first years of life. Gud har gjort det på det sättet som det behövs en emotionell förbindelse i de tidiga åren. Research shows in the first 3 years of life, Forskningen säger att under de första 3 åren av livet children need a permanent attachment figure. så behöver barnen en permanent människa som man är förbunden med. Someone who is always there, Någon som alltid är där, that they can depend on. som de kan vara beroende av And och lita på. then the process of developing this independence and not needing that emotional figure, Och den här processen då att inte vara i konstant behov av den här figuren, attachment figure, I should say, ja, figuren som man är förknippad med, is a process. så är det en process. And it continues until around 7 or 8, even till 9 or 10 in some children. Och den fortsätter fram till 7, 8, 9, 10 års ålder. So what happens is when we take the child and we send them off to school, Så vad som händer när vi tar ett barn och skickar iväg dem till skolan, we break a connection. så bryter vi en förbindelse. And we also cause an emotional disturbance Och vi skapar också en känslomässig störning. because they don't have that attachment figure. Därför att man har inte den här människan som man är förbunden The med. problem is Så problemet the är, brain views emotional security as a need of survival. det beror på att hjärnan använder en känslomässig säkerhet för ett överlevande. And if it doesn't achieve that, Och om den inte uppnår det, it will begin to seek it at the expense of all other things. så kommer den att söka efter det på bekostnad av andra saker. Let me use an example. Låt mig ta ett exempel. If you are lost in the woods, Om du har gått vilse i skogen, you're hungry, du är hungrig, tired, trött, thirsty, törstig, you have no shelter, du har inget skydd. do you want to study algebra? Vill du då studera algebra? Of course not. Naturligtvis inte. You want to
fulfill your survival need, right? Du behöver uppfylla dina överlevnadsbehov. It's the same in early childhood. Samma sak i den tidiga barndomen. They need an emotional connection. De behöver en känslomässig When anknytning. we break that, När vi bryter den, they don't really care about learning in school because they're so worried about reconnecting. de bryr sig då inte om lära sig i skolan, utan man är mer oroad över den här förbindelsen. The science is very clear. Emotional security lays a foundation for cognitive development. Så känslomässig utveckling är viktig för kognitiv utveckling. And how do we develop emotional security? Så hur utvecklar du då It känslomässig? is through quality relationship. Det handlar om kvalitet i relationen. So, socialize primarily within the home in the first few years. Så socialisera främst inom hemmet under de första åren. Develop solid relationships Så utveckla god relation med dina barn and have plenty of time together. och ha mycket tid tillsammans. A child relates to people and to the world primarily through interaction with parents or parent surrogates. Ett barn relaterar till människor och till världen främst genom interaktion med föräldrar. Even the best daycare cannot completely neutralize the negative social, emotional, and cognitive effects of mother-child disconnection. Inte ens det bästa daghem kan helt neutralisera de negativa sociala, känslomässiga och kognitiva effekterna av att mor och barn inte längre är tillsammans. When the child is allowed to develop a strong bond with an adult, especially a parent, När barnet får möjlighet att utveckla ett starkt band till en vuxen, särskilt med en förälder, a much more emotionally stable and socially competent child will be the result. blir resultatet ett mycket mer känslomässigt stabilt och socialt kompetent barn. Oh, but how will my child be socialized? Så hur kan mitt barn lära sig att bli socialt? We've already talked about that in our last session. Vi talade om det tidigare i vår förra session. Children are better socialized with a mixture of ages, especially in the family. Barnen utvecklas mest socialt när man är i en blandad åldersgrupp. We also have to realize there are two types of socialization. Och det finns också två typer av socialisering. There's good socialization, God socialisering, but there's also negative socialization. men också en negativ socialisering. You can actually be socialized within your peer group, Du kan faktiskt bli socialiserad inom din närmsta grupp. but you're not really truly socialized because you're not prepared to interact with those outside your peer group. Men du är faktiskt inte beredd att socialisera med andra utom i den här speciella lilla gruppen. And I think we can see that. Och jag in tror many vi young kan people se today. detta. So again, God's method is the best within the family. Återigen, Guds metod är bäst. But school focuses a lot on memory. Och skolan fokuserar mycket på minnet. So if we don't start early in training the memory, Så om vi inte börjar tidigt att fokusera på will they minnet, develop a good memory? kommer de att utveckla gott minne? Yes. Ja. Actually, if we look around the world, Och faktiskt, om man ser runt om på jorden, people groups who spend the less time in school have better memories. människor, grupper som spenderar minst tid i skolor har bäst minne. The North Queensland Aborigines in Australia, for example, Aboriginerna i norra Queensland till exempel recite a song by memory that takes 5 nights to complete. reciterar en sång utantill som tar 5 nätter att framföra. Now, we still have to read our hymnals for 3 verses, right? Ja, vi kämpar liksom att lära våra sånger i sångboken. 3 verser. Knowing a song from memory that takes 5 nights to sing the whole song. Så föreställ det här en sång som det tar 5 nätter att framföra. Primitive peoples can observe a herd of several hundred animals and detect the absence of a single animal. Primitiva folk kan observera en flock med flera hundra djur och upptäcka frånvaron av ett enda djur. And know which one it is Och veta vilket av det är without counting. utan att räkna. When I first read this, I was kind of skeptical. Och när jag läste det här så var jag faktiskt skeptisk. And then I spent some time in Tanzania, Africa. Och sen spenderade jag en del tid i Tanzania. And I shared some of this material at the school that I was working with. Och jag delar en del av det här materialet på skolan där jag arbetade This vid. school was part of a larger mission. Den här skolan är en del av en större And they missionsverksamhet. have livestock at the mission, cows. Och de har också kor vid den här missionsstationen. So after I shared this, Så efter jag har delat det här a woman came up to me afterward. så kom en volontär fram till mig efteråt. She said, I'm a volunteer here from the United States. Jag sa, jag är en frivillig arbetare här från USA. And I'm the director of the livestock program. Och jag är föreståndare för den här flocken med djur. And she said, what you read is absolutely true. I've seen it.
Och vad du har läst, det är absolut korrekt. Jag har sett det. She said, we hire native Maasai from the Maasai tribe to take care of our cows. Han sa att vi hyr Maasai-invånare för att ta hand om våra kor. And she said, these men can take the herd of cows to get water. De sa att de kan ta en flock med kor för att få dem att få vatten. And they look over the herd. Och de ser över flocken. And they say, we're missing such and such a cow. Och de säger, vi har saknat den eller den kon. And they name the cow they're missing. Och de namnger den ko de saknar. She said one day she went and she talked to them. Och en dag så gick hon för att tala med dem. And she said, I'm the director here. Så jag är liksom ledare Can you här. please teach me how to know when you're missing a cow? Kan du vara snäll och lära mig hur du känner till, hur du känner igen en frånvaro av en ko? And they said, you don't know when we're missing a cow? Ja, vet du inte hur man känner av frånvaron av en ko? It's obvious. Det är uppenbart. How did they learn this? Hur lärde de sig det? While the schooled person depends heavily on external signs, such as the written word, to hold knowledge for him, Medan den skolade personen är starkt beroende av yttre tecken som det skrivna ordet. the primitive native depends on memory. För att behålla kunskapen för sig är det primära inföding beroende av minnet. Every detail of a landscape is remembered with what seems to be a photographic memory, even the first time passing through. Varje detalj i ett landskap minns man med vad som verkar vara ett fotografiskt minne, även första gången man passerar genom det. Though most children have an eidetic memory, it is rare among schooled adults, but not among primitive non-schooled adults. Så även om de flesta barn har ett fotografiskt minne är det sällsynt bland skolade vuxna, men inte bland primitiva icke-skolade vuxna. So our dependence on books is actually weakening the memory, Så vårt beroende av böcker försvagar vårt minne, especially at an early age, speciellt vid en tidig ålder. Because it's connected with all the other aspects of development that we've looked at. Därför att det är förknippat med olika aspekter som vi tidigare har sett på. Of course, the question comes, well, how will the children learn to read? Så frågan uppstår då, hur kan barn lära sig att läsa? Don't we need to teach reading early? Behöver vi inte lära barn att läsa tidigt? Well, not really. Nej, inte alls. That's a myth. Det är en In myt. fact, they find that children who learn reading later are better readers. De har funnit faktiskt att de som lär sig läsa sent, de blir bättre läsare. And let's also realize in many schools, children are identified as behind with reading before they would have even started school in many other countries. I många skolor identifierar barn som eftersläpande i läsning innan de ens skulle ha börjat skolan i många andra länder. Scandinavian countries, for example, have traditionally taught reading later. I skandinaviska länder har traditionellt lärt läsning senare With very good results. med mycket bra resultat. So let's understand how to teach reading skills. Så låt oss nu förstå hur man ska lära sig läsandets konst. And we'll find this is simple. Och vi kommer finna det här är enkelt. Anybody can do it. Vem som helst kan göra det. The foundation of later reading, and in particular reading comprehension, is language. Grunden för senare läsning och i synnerhet läsförståelse är språket. So, how do we develop good language skills? Så hur utvecklar vi språkfärdigheter? Talking. That's Vi pretty talar. simple, isn't it? Enkelt, eller hur? Right. So, parents talking with their children, you're actually building vocabulary that will help them read better. Så föräldrar som pratar med sina barn bygger upp ett vokabulär som senare hjälper dem att läsa. Next, engage in incidental learning. Så svara på frågorna, alltså tillfällig inlärning. So, when they ask a question, När de ställer en fråga. Mom, how do I write my name? Och mamma, hur kan jag skriva mitt namn? Take a moment and teach it. Ja, ta då en stund och lär dem. What's that letter? Vilken bokstav är det? Teach it. Undervisa det. What's that sign say? Vilket tecken är det? Yeah, teach it. Ja, undervisa You det. can just sound it out. Du kan bara låta det ljuda. Teach a few phonics. Skriv några konton. And little by little, you're putting the building blocks in the brain for reading. Och lite efterhand så bygger du små byggnadsblock i hjärnan för läsande. And usually what will happen, Och vanligtvis vad som händer, when enough pieces have been put together in the brain, Och när tillräckligt många bitar har byggts upp i hjärnan and enough development has occurred, och tillräckligt utveckling har skett, the child will just start reading. ja, så bara lär sig barnet att läsa. It sounds shocking, right? Det låter chockerande, eller hur? But it is well supported, and I've seen it happen many times. Och det är väl underbyggt och jag har sett det i många gånger. I remember one mother told me the story. Ja, min mamma berättade den här berättelsen. She said her boy, I think he was 7,
Och sa den pojken, kanske 7 års ålder. He came to her one day with a book. Han kom till henne med en bok. He said, "Mom, I want to read you a story." Mamma, jag vill läsa en berättelse. And she said, "Okay, go ahead, read me a story." Ja, okej, läs en berättelse för mig. And she was expecting the book would be upside down. Hon förväntade sig att boken skulle vara upp He och would ner. just invent a story, right? Och han skulle hitta på en berättelse. Well, he opened the book correctly Han öppnade boken korrekt. and he read the story. Och han läste berättelsen. And she said, he doesn't know how to read. Men hon sa, men han vet ju inte hur man ska läsa. She said, oh, you know, he memorized that story. Ja, hon sa, okej, han hade läst det utantill. He's heard it before. Han har hört den förut. So she went to another part of the book that he didn't know. Och så hon vände blad till en annan del av boken som han inte kände till. She said, read me that story. Hon sa, läs den berättelsen. And he read it. Och han läste. And she said, I was a little bit upset. Hon sa, jag var lite upprörd. She said, I wanted to teach him how to read and he beat me to it. Jag sa, jag ville lära honom att läsa, men han slog mig. But then she said, in reality, I had taught him how to read. Men i verkligheten har jag ju egentligen lärt honom att läsa. Little by little. Lite efterhand. And when the brain's ready, it figures it out. Och det här, så, till slut så kom han underfund med det. They did a study De gjorde en studie. comparing two groups of children. 2 grupper av barn. One group in the blue who began to be taught how to read at age 5. Den blåa gruppen som undervisas att läsa vid 5 års ålder. Another in the orange who were taught to read starting at age 7. Och en annan som lärde sig läsa vid 7 års ålder. And this is measuring their decoding and reading fluency. Och det här är ett mått på hur man var duktig på att läsa. So, age 5, we have the first group. Så 5 års ålder, första gruppen. At age 6, some of the second group are developing skills on their own. Och vid 6 års ålder så utvecklar de sina läsfärdigheter för sig själva. At age 7, the second group begins to be taught. The second group begins to be taught at this age. Och vid 7 års ålder så börjar man också lära dem här att läsa. At age 8, vid 8 års ålder. Look at the difference between the group who started early and the group who started late. Se på skillnaden mellan de som börjar tidigt och de som börjar sent. Now, if we stop the study right here, om vi avslutar studien här, what would we do? What would we conclude? Vad skulle vi dra för slutsats? Better to start earlier, right? Det är bättre att börja tidigt, eller hur? But notice what happens between age 8 and age 9. Men se vad som händer vid 9 års ålder. Those who started later, de som började senare, quickly advance and catch up to the ones who started earlier. Gör stora framsteg och kommer ikapp de som har startat tidigt. And then they kept advancing and they passed the ones who started earlier. Och de fortsätter på det sättet och de går förbi de som har startat tidigt. So it was really a waste of 2 years to start earlier. Så man har egentligen förlorat 2 år genom att börja tidigt. They said the children who started at 5 developed less positive attitudes toward reading. De barn som började läsa vid 5 års ålder utvecklade en mindre positiv attityd till läsning. And showed poorer text comprehension than those children who had started later. Och hade sämre textförståelse än de barn som började läsa senare. They did another study. De gjorde en annan studie. They had 2 kindergarten classrooms. De hade 2 klassrum i förskolan. In one classroom, they began teaching reading, very intensive reading instruction. Och i ett klassrum så började man väldigt intensivt att undervisa om läsande. In the other classroom, 0 reading instruction. Så i det andra klassrummet 0 läsundervisning. They just learned through everyday life. De lärde sig genom det vardagliga livet. And they did lots of science experiments. Och de gjorde massa vetenskapliga experiment. 3 years later, 3 år senare, they were entering into the 3rd grade. Så var de uppe i 3:e klass. And they compared the reading abilities of these 2 groups. Så jämförde man läsfärdigheterna för de här 2 grupperna. The group who had received 0 reading instruction, den grupp som hade fått 0 läsinstruktioner in kindergarten, i förskolan, were more advanced than the ones who had received reading instruction. Var mer avancerade än de som hade fått läsundervisning. Because they had gained experience in real life. Därför att de hade fått erfarenhet från verkliga livet. When they were ready to read, men de var redo att they läsa. learned much more quickly. Så lärde de sig mycket snabbare. And they had more real life experience to connect what they were reading to, so they understood it better. Och de hade mycket mer erfarenheter från verkliga livet så de kunde förbinda läsningen med. So, talk together. Så, prata tillsammans. Read to the child. Läser barnet. Allow plenty of time for movement and activity. Ge gott om tid för rörelse och aktivitet. And utilize the questions and the incidental learning. Utnyttja frågor och tillfällig inlärning. Point number 9. This is a very serious one. Punkt nummer 9, och det här är en mycket allvarlig sak.
The effect on our boys. Effekten på pojkar. What is God's purpose for our boys? Vad är Guds syfte med pojkarna? To be men. Att bli män. And what is God's purpose for our men? Och vad är Guds syfte med män? To lead the family. Att leda familjen. To be a priest of his home. Att vara präst i hemmet. Satan doesn't want this. Och Satan önskar inte And I detta. think it's pretty evident to look in society today and see the attack against true masculinity. Och vi ser i samhället idag en sann attack mot sann maskulinitet. And one of the ways this is happening Och ett sätt som det sker på is through school. är genom skolan. Because of that 2-year difference in brain development, Eftersom det finns en 2 års skillnad mellan hjärnutvecklingen. all the negative effects we've been talking about will be intensified in the boys. Alla de negativa effekterna som vi har talat om kommer intensifieras hos pojkarna. And what is happening? Vad är det som händer? Boys today are not learning as well as girls. Pojkar idag lär sig inte lika bra som flickor. Boys receive 70% of the lowest grades given to all students. Pojkar får 70% av de låga betygen idag som ges till alla studenter. Boys cause 90% of discipline problems. Pojkar orsakar 90% av disciplinproblemen i klassrummet. 80% of all high school dropouts are boys. 80% av de som hoppar av gymnasiet är pojkar. Millions of boys are on Ritalin and other drugs to control the mind. Miljontals pojkar går på Ritalin och andra sinnesförvirrande kontrolldroger. And 3 out of 4 students labeled learning disabled are boys. 3 av 4 elever med inlärningssvårigheter är pojkar. So, did God just create the boys to be a problem? Så skapar Gud pojkarna för att bara vara ett problem. No, that's not his purpose. Nej, det är inte hans syfte. So what's happening? Så vad är det som händer? Well, you take a little boy at 6 years of age. Låt oss ta en pojke på 6 års ålder. Take a little girl at 6 years of age. Ta en liten flicka vid 6 års Put ålder. them both in school. Sätt dem båda i skolan. The girl is more developed. Flickan är mer utvecklad. Girls are also they more readily adapt to the school environment. Och de har också lättare för att anpassa sig till skolmiljön. The boy is not as developed. Pojken är inte lika utvecklad. And he also needs more activity. Och han behöver också mer aktivitet. Boys need a much more hands-on learning environment. Pojkar behöver mera miljö där man kan jobba med händerna. So you place these two in school. Så man placerar de här 2 i skolan. And we make comparisons. Och så gör vi jämförelser. Well, the boy's not learning as well as the girl. Men pojkarna lär sig inte lika bra som flickorna. So something must be wrong with the boy. Så någonting måste vara fel med pojken. Right? Eller? We're treating boys like defective girls Vi behandlar pojkarna som defekta flickor. rather than understanding the differences. Hellre än att förstå skillnaderna. And you put that little boy and you tell him, sit still and be quiet. Och vi säger till den här pojken, sitt still och var tyst. When what he needs to be doing is running outside, Men vad han behöver göra det är att springa utomhus, jumping, hoppa, climbing trees, hitta träd, building towers, bygga torn, knocking them down, slå ner dem, working hard. arbeta hårt. And you say, no, you can't do any of that. Sit still, be quiet. Och man säger åt honom, nej du kan inte göra det, sitt still, var tyst. What's going to happen? Vad kommer att hända? He's going to explode. Han kommer att explodera. And so, something's wrong with him. Let's give him a drug. Men någonting är fel. Låt oss ge honom en behandling, medicinsk behandling. Maybe he has ADHD. Kanske har han ADHD. No, he doesn't have ADHD. Nej, han har inte ADHD. He's a boy. Han är en pojke. This is one of the most commonly misdiagnosed problems. Detta ADHD. är en mest feldiagnostiserade diagnosen. The correct diagnosis? Den korrekta diagnosen är Boy. pojke. Nothing wrong with him. Inget fel med honom. In fact, ADHD is a stress response of the brain. I själva verket är ADHD en stresssvar för hjärnan. The brain is telling you, as a result of the emotional and mental stress, it's telling you, get out of this. Och hjärnan säger åt kroppen att på grund av all stress, försvinn härifrån. Speaking of ADHD, och när vi talar om ADHD, a study found a 1-year delay in school entrance. Så en studie fann att om man väntar med skolan 1 år, not even waiting until 8 or 10. inte vänta till 8 eller 10, just a 1-year delay, utan bara vänta 1 år, resulted in a 73% reduction of ADHD. Förorsakar då en 73% minskning av ADHD. Significant. Det är avgörande. Point number 11. 2 more points here. Punkt nummer 11, 2 more punkter. Won't they be left behind? Så lämnad på efterkälken. How will they catch up if we wait until 8 or 10?
Så hur kan man då komma ikapp om man väntar till 8 eller 10 år? That is no concern. Det är inget bekymmer. Because those who start later actually end up far ahead of the ones who started earlier. Därför att de som börjar senare kommer till slut att komma mycket längre fram än de som började tidigt. Because when children are given time for their minds to develop, they experience much less frustration when the academics do begin, and they will learn much faster because they're ready to learn it. Så när barn får tid för sina sinnen att utvecklas kommer de att uppleva mycket mindre frustration när studierna börjar. Och kommer att lära sig mycket snabbare eftersom de är redo att lära sig det. And this is one reason why Scandinavian countries typically have scored very high on international academic assessments. Och detta är en anledning till att de skandinaviska länderna har höga resultat på utbildning på jämförande studier. Although again, that has been changing. Men detta håller på att förändras. In a study of 300 individuals who started school at about age 8 or later, all quickly caught up with their classes and in most cases performed well above the class average. Så i en studie av 300 personer som började skolan vid 8 års ålder eller senare kom alla snabbt ikapp sina klasser och presterade i de flesta fall långt över klassens genomsnitt. Most late starts, usually without formal training before their first school enrollment, De flesta som börjar sent, oftast utan formell utbildning innan de börjar skolan, quickly catch up academically kommer snabbt ikapp akademiskt and often pass their more school experienced peers. och går ofta om sina mer skolerfarna And the late kamrater. starters generally excel in behavior, sociality, and leadership. Och de som börjar sent utmärker sig i allmänhet när det gäller beteende, socialitet och ledarskap. But you're saying, okay, but like, how does this work practically? Ja, och du säger, men liksom, hur funkar detta i praktiken? All of the learning necessary for success in high school can be accomplished in only 2 or 3 years of formal skill study. All den inlärning som krävs för att lyckas i gymnasiet kan uppnås endast genom 2 eller 3 års formella studier. And let me give you a simple example. Låt mig ge ett enkelt exempel. I'm not saying this is what is taught at each grade. Jag säger inte det här är vad man lär sig vid varje klass. This is just an illustration of how curriculum works in school, traditionally. Detta är bara ett exempel på hur en läroplan fungerar i en traditionell skola. First grade, we have basic addition. Så i första klass så har vi grundläggande addition. They haven't learned it from real life. De har inte lärt sig det i verkliga livet. The brain isn't quite ready. Hjärnan är inte riktigt redo. So we have to do a lot of repetition. Så man måste göra mycket repetition. 3 plus 5, 3 plus 5, 3 plus 6, 3 plus 6, 3 plus 7, 3 plus 3 7, plus 8, 3 plus 3 8, plus 9, 3 plus 9. because they don't really understand it to begin with. För de förstår inte riktigt vad det handlar om. It's just repetition. Det är bara repetition. But, you know, they get through first grade. Ja, de passerar första klass. Anyone have the answer? Är det någon som har svaret? 8. Okay, thank you, Jay. Ja, All right. tack så mycket, Jay. Okay, second grade. Andra klass. What are we going to do? Vad ska man då göra? Well, we usually take the same subjects De tar huvudsakligen samma ämne and we make them more challenging. och de more gör advanced. lite mer utmanande. And again, lots of repetition. Och återigen mycket repetition. 14 plus 16, 14 plus 17, 14 plus 18. 16 plus 14 plus 16 plus och så vidare och så vidare. And we get through second grade. Och vi passerar då andra klass. Anyone have the answer? Är det någon som har svaret? 30. Okay, thank you. 30. Tack så Okay, mycket. third grade, what are we going to do? Tredje klass, vad ska man då göra? Well, first of all, they forgot everything from the last year. För det första, man hade glömt bort från So förra you have to året. do review. Så man måste göra en återblick. And then you advance. Och sen går man framsteg. And more repetition. Och mer repetition. And they get through third grade. Och man går igenom tredje klass. The answer? Och svaret är? Okay, very good. 289. Fourth Ja. grade, what are we going to do? Fjärde klass. Well, they forgot last year. Vad ska man göra? Ja, man har glömt förra More året. repetition, Mer repetition. more review. We make it more Mera challenging. återkoppling. Mera utmaningar. Nobody's listening to me now. You're all calculating. Ja, nu är det ingen som lyssnar på mig. Man håller på att räkna ut saker och ting. Anyone have the answer? Något svar här? Okay, Ja. 2,592. Very good. 2592. So the point here was not to do math, Poängen är inte att hålla på med but matematik. it's an illustration of how curriculum usually works. Men en illustration hur en läroplan typiskt fungerar. Let's do it a different way. Let's Men- imagine a different way. Låt oss föreställa oss ett annat sätt. Let's suppose in first grade you didn't use a textbook, Låt oss föreställa oss i första klass så använder man ingen lärarbok. but you learned math from everyday life. Men man lär sig matte från vardagslivet. Can you learn this in everyday life? Kan vi lära oss detta från vardagslivet? Easily. Enkelt. And a lot more. Och mycket mer. Even quite advanced.
ganska avancerat. And so first, second, and the child gets to be, 8, 10, depending on the child. Och första, andra och kanske upp till 8:e, beroende på barnet. And you say, you know what? It's time we take what you already understand from real life. Och man säger då, okej, nu är det dags att ta vad man har lärt sig från vardagslivet. And let's put it on paper. Och låt oss placera det på papper. So you ask the child, what's 3 plus 5? Och man ställer frågan till barnet, vad är 3 plus 5? That's 8. Det är 8. Okay. Okej. So you put the 3, Ja. put a plus, Nu säger man 3 och 5, plus och the 5. line here, Och and you write your answer below it. och streck och svar under. Okay. Okej. Maybe do a couple of examples just to illustrate it. Man kanske gör några exempel för att illustrera. Now, what's 14 plus 16? Vad är då 14 plus 16? That's 30. Och det är 30. Okay. Let me show you how to do that. Låt mig visa hur man gör det. And now you have to learn how to carry, right? Då behöver man lära sig hur man för över talen. And you explain that process. Och man förklarar den processen. In 20 minutes, På 20 minuter, you could teach this to a child who already understands the concept. då kan du undervisa barn som redan förstår begreppet. And you just saved a lot of time. Men du har sparat mycket tid. And now you have more time to focus on character. Och nu har du mer tid att fokusera på karaktär. I was explaining this at one time and I was saying, use some apples. Jag förklarade det här en gång och så sa jag, använd äpplen. And one mother said, well, I can't do that because my son is learning addition in the millions. Men min mor sa det, jag kan inte göra detta för min son håller på med tal i miljon. I don't have millions of apples. Jag har inte miljon äpplen. And I thought to myself, you're still not understanding the point. Och jag sa, ja men du har inte förstått poängen. If a child understands the concept of addition Om ett barn förstår begreppet av addition from real life, i verkliga livet and you show them how the process works on paper, och du visar hur processen fungerar på papper, you could give them a problem in the trillions. och du kan ge ett problem som handlar om triljoner. It doesn't matter the number. Det spelar ingen roll om hur talen är. He understands how it works. Han förstår hur det fungerar. That's far more efficient Det är mycket mer effektivt than the endless repetition. än ändlösa repetitioner. So we come to our final point. Så vi kommer till vår sista punkt. Spirituality. Andlighet. This is really the point of this entire message. Och detta är verkligen huvudpunkten i budskapet. The early years De första are an åren important time for developing spirituality. är de viktiga åren för andlighet. Cause to affect reasoning, Resonemang om orsak och verkan. emotion, Känslor, relationships, relationer, behavior management, beteendehantering, language, språk, memory, minne, moral understanding, moralisk förståelse, Conscience. samvete, and character. karaktär. The foundation for this is laid in the first 7 years of life. Grunden för detta läggs under de första 7 åren. So I just imagine Så bara föreställ dig, Satan probably has a board of education. Satan har förmodligen en styrelse som håller på med utbildning. And he has a meeting. Och han håller ett möte. And he says, we know brain development. Vi känner till hjärnans utveckling. The window of time to develop characters in the first 7 or 8 years of life. Så vi känner till att utveckla en karaktär, det sker under de första 7 åren. We don't want parents to focus on that. Vi önskar inte föräldrar att fokusera på det. So we need to get them distracted with something else. Så vi behöver få dem att bli distraherade med någonting annat. And we've reached a point now Och han kommer till en punkt. where we believe focusing on the academic training at an early age is key to success. Och där vi tror att fokusera på akademisk utbildning är liksom nyckeln till framgång. And we've already seen it's not. Och vi har redan sett att det här är It inte. affects brain development. Det påverkar hjärnans They learn utveckling. better if they learn it later, De lär sig bättre om de lär sig senare. but none of that matters to our enemy. Men inga av de sakerna bryr sig fienden om. What he's trying to do is get us distracted from what is most important. Vad han håller på med är att få oss distraherade från det som är mest viktigt. So that's why we're told parents, especially mothers, should be the only teachers of such infant minds. Föräldrar, särskilt mödrar, bör vara de enda lärarna för sådana spädbarns sinnen. And if you read the context, it's speaking of through the age of about 6 or 7. Och sammanhanget handlar om åldern 67 år. They should not educate from books. De bör inte utbilda från böcker. What?
Va? They should not educate from books. De borde inte utbilda clear. från böcker. Väldigt tydligt. So what should they teach? Så vad ska de undervisa? The children generally will be inquisitive to learn the things of nature. Barnen kommer i allmänhet att vara nyfikna på att lära saker i naturen. They will ask questions in regard to the things they see and hear. De kommer att ställa frågor om det de ser och hör. And parents should improve the opportunity to instruct and patiently answer these little inquiries. Och föräldrarna bör ta tillfället i akt att undervisa och tålmodigt besvara dessa små frågor. Now wait a minute. Så vänta lite grann. If they're asking questions about nature, Om de ställer frågor om naturen, where are they? var är de? In nature. I naturen. Exactly. Exakt. Now, I say this because many parents, when they learn about true education, Jag säger det här eftersom många föräldrar när de lär sig sann utbildning and they learn nature is an important area of study. och när man lär sig att naturen är ett viktigt område för att studier, And so they go and they buy a bunch of books on nature. så skaffar de böcker om naturen. No, you're still learning from a book. Och då lär man sig fortfarande från böcker. Book education makes it clear that nature itself can be the child's teacher. Det är väldigt tydligt här att det är naturen själv som ska vara lärare. And it says, in this manner, they can get the advantage of the enemy. Och på detta sätt kan de få övertaget över fienden. Who wants the advantage of the enemy? Så vem önskar övertaget över fienden? Fortify the minds of their children Och befästa sina barns sinnen by sowing good seed in their hearts, leaving no room for the bad to take root. genom att så god säd i deras hjärtan och inte lämnas något utrymme för det onda. It is the mother's loving instruction at a tender age that is needed by children in the formation of character. Så moderns kärleksfulla instruktion i unga år är det som barnen behöver för att forma sin karaktär. This is a biblical principle too. Detta är en biblisk princip också. To everything there's a season and a time to every purpose under heaven. Allt har sin tid, allt som sker under himlen har sin stund. And we have, I don't have it on the slide, but we know the parable that Jesus told. Jag har inte på en bild, men vi känner till liknelsen som Jesus berättade. Speaking of when you planted grain. En liknelse där man planterar ett frö. It says first the blade, Först bladet, then the ear, sedan örat then the full corn in the ear. och sedan fullväxt. And the Spirit of Prophecy tells us that that is an illustration of child development. Och profetians ande säger att detta är en illustration på barnets utveckling. So imagine you go and you plant corn. Så föreställ dig att du sår ett frö. And you have good weather. Och du har bra väder. Hot weather. Varmt väder. I know that's rare in Sweden, but Jag vet att det är ovanligt i Sverige. and plenty of rain. Och mycket regn. The things that corn loves. Det är någonting som det här kornet. 10 days later, you go out to the garden. 10 dagar senare så går du ut i trädgården. And what do you see? Vad ser du? Little corn plants. Ja, en liten planta. And what do you say? Majsplanta. Vad säger du? I want corn. Jag vill ha majs. I don't have corn. Men inte majs. Is that what you say? No. You look at the plants. Du ser på växten. And you say, I have corn. Och säger, jag har majs. You don't have corn, though. Men du har inte majs. You have ännu. little plants. Du har en liten växt. But you have the promise of corn. Men du har ett löfte om att få majs. But suppose you said, okay, I understand. I have the promise of corn. Ja, okej, jag förstår. Jag har ett löfte om att få majs. But I want corn now. Men jag vill ha majs nu. So you bend down and you take that little plant. Så du tar tag i den här lilla växten. And you say, okay, come on, faster. Nu kan man. Grow. Snabbare, Hurry. snabbare. Skynda på. What's going to happen? Vad kommer att hända? You'll just pull it, right? Jo. You kill it, exactly. What do you need to do at that stage? Vad behöver du göra i den fasen? You need to nourish it. Du behöver ge det näring. Give it the right environment. Ge det rätt miljö. Provide what it needs for its stage of development. Förse vad den kräver för ditt stadium av tillväxt. Now when the corn is mature, Och när majsen är mogen and it's starting to dry, och börjar bli torr. do you want rain? Vill du ha regn? No, you don't want rain now. Nej, nu vill jag inte ha regn. See, each stage has different needs. Olika faser har olika behov. And so we need to understand what children need at this early age. Så vi behöver förstå vad barnen behöver vid en tidig ålder. And we're told very clearly in what we've already read. Och vi har sagt åt oss väldigt tydligt att vi har läst det. Parents should be the teachers. Föräldrarna ska vara lärarna. The textbook should be nature. Läroboken ska vara naturen. And the classroom out of doors.
Och klassrummen och läroboken naturvetenskaper. Sometimes we focus a lot on what not to do. Många gånger fokuserar på vad vi inte ska göra. Don't teach the academics. Undervisa inte. Wait for the reading instruction. Vänta på läsinstruktionerna. Sometimes we miss the real point here. Men ibland förlorar vi den viktiga poängen. The real point of this Den verkliga poängen här is that to develop character is a full-time job. Att poängen är att utveckla en karaktär är ett heltidsarbete. And God is telling the parents, Och Gud berättar till föräldrarna. you don't have time to worry about the other stuff. Du har inte tid för att lära de andra sakerna. Focus on character. Fokusera på karaktär. It's a full-time job. Det är ett heltidsarbete. With that foundation, Med den grunden, then you can go on to learning the other things. sen kan du lära mer saker. And they'll actually learn it better later on. Och då lär du faktiskt bättre senare. And one other thought. Och en annan tanke. We read this. Vi läser det här. Maybe in the past we thought that's a little old-fashioned. Och kanske tänker vi att det är lite gammaldags. But now we see the science Men nu ser vi vetenskapen. that tells us, and we say, wow, God had a reason for that counsel. Och nu ser vi, wow, Gud hade en anledning för det här rådet. How many other things do we have instruction about? Så hur många andra saker har vi fått instruktioner om? Maybe the science hasn't caught up to yet. Och kanske har inte vetenskapen kommit ikapp ännu. Are we going to trust God? Kommer vi att lita på Gud? Or are we going to wait for the world to prove God right? Eller ska vi vänta på världen för att visa att Gud hade rätt? Friends, let's read what the Lord has told us. Så låt oss läsa det här. Let's obey it. Låt oss lyda det. Let's trust He has a reason for it. Låt oss lita på att det finns en anledning till det. And with this, we can fulfill that purpose of Deuteronomy that Deuteronomy speaks of. Och med det så kan vi fullfölja löftet som 5:e Mosebok säger Be the head and not the tail. att vi ska vara huvudet och inte svansen. Let's pray. Låt oss be. Our Father in heaven, Vår Fader i himmelen, thank you for so much research that's available to us. vi tackar dig för att det finns så mycket forskning tillgänglig för oss It confirms our faith. som bekräftar vår tro. And yet forgive us, Lord, that we needed that. Och förlåt oss, Herre, att vi behöver det. Thank you for all your counsel to us. Tack för alla dina råd till oss. Help us to read, to trust, and to obey. Hjälp oss att läsa, att lita på och lyda. And I pray for each family here. Och jag ber för varje familj här. You know their situation, Du känner till varje situation. and I pray that you will give them wisdom and guidance in following your method of education. Och jag ber dig här att du ska ge vishet och vägledning att följa din metod av undervisning. That we will be willing to make any sacrifice for the salvation of our children. Och att vi ska vara villiga att göra varje eftergift för våra barns frälsning. We thank you, Vi tackar dig. and we ask in Jesus' name. Vi ber om detta i Jesu namn. Amen. Amen.